Ja, då handlade det alltså om romantiken och nationalismen den här gången. Då kan det vara bra att börja i det fullständiga falsariet, Ossians sånger, som brukar räknas som ett förromantiskt verk. Det här är en bildillustration till detta otroligt känslomättade och dramatiska verk som den gode författaren sa hade en ursprung som en keltisk saga och en berättelse, fast han hade kommit på alltihopa själv ur sitt eget huvud. Men det var fullt av äventyr och gamla barder och sånger och heliga kvinnor och ja, you name it. Och det blev en dundersuccé och man tänkte på det som något väldigt typiskt engelskt, ursprungligt. Och det var ju det man längtade efter. Man längtade efter ursprungligheter. Det var därför de här bröderna Grimm, eller som de rätt ofta kallas i folkmun i alla fall idag, bröderna Grimm. Det var det de var ute efter när de samlade in folksagor. Ni vet, bröderna Grimms sagor brukar man tala om. Och det är ju att de gick runt i stugorna och lyssnade på vad folk pratade om och vad de berättade. För man letade efter det som skulle vara karaktäristiskt för den tyska folksjälen till exempel. Vad är det som är genuint, äkta och ärligt tyskt? Och då tänkte man att då hittar man det i bondekulturen och i berättelser och i sånger där. Och så blev sagorna väldigt, väldigt viktiga. Och sagorna var ju inte alls barnsagor från början. De kallas ju bröderna Grimm därför att de är så förskräckligt blodiga och eländiga. Och många av de här sagorna, de är ju kända sedan långt tidigare än 1800-talet. Till exempel den om Rödluvan, den lilla söta flicka. Den finns upptecknad redan på 1600-talet i något som heter Gåsmors sagor. Och har en kanske lite förvånande sensmoral där. Ja, den säger helt enkelt att flickor går inte och lägger med vem som helst, för då kan det gå som det gick för Rödluvan med vargen. Nå, det är inte en sensmoral jag har sett i barnsagor. Det var inte bara i Tyskland man samlade in saker, man samlade även in i Norden. Och här är, så in i Norden kan man säga, här är en bild av Askeladden som möter ett troll. Det är lite roligt det här med sagor och våra föreställningar och sagor. Askeladden, det är den här tredje sonen som, ni vet, två äldre bröder och sen tredje son. Och han får aldrig något arv, men han är den smartaste av dem. Och han får lite äventyr och sen får han alltid prinsessan och halva kungariket på slutet. Det går bra för nummer tre helt enkelt. Och väldigt många såna här sagor finns det i där det är just en pojke och i den som är nummer tre, och i de norska berättelserna så kallas han för Askeladden. De norska och de svenska folksagorna är ju väldigt lika, och det samlades in svenska folksagor också under den här tiden och finns stora band med sådana berättelser. Och som sagt, det är då berättelser som man kan hitta ända så långt bort som i Kina faktiskt, med samma innehåll. Så att de här berättelserna har vandrat världen runt. Men när man samlade in dem på 1800-talet, då letade man efter folksjälen, det sanna och det genuina. Folksagor alltså. Men det var faktiskt inte bara folksagor de samlade in. Asbjörnsen och Moe till exempel. Jag har här i bokhyllan en samling erotiska folkäventyr. Jo, för sånt hittade de ju också när de gick runt och letade. Nu gavs de inte ut tillsammans med de andra sagosamlingarna, utan det tog nästan 100 år innan man gav ut dem. Men de samlades faktiskt in där i stugorna. Och det säger väl också någonting om den här idén om att samla in sagor och sånger och få folksjälen att framträda. Att var ju kanske inte alltid alla delar av själen eller själens kopplingar till kroppen som man var så sugen på att få fram i ljuset. Samlingar. Ja, jag tänker på en annan sagosamling som blev väldigt, väldigt populär under den här tiden och som sen växer allt mer i lyskraft under 1800-talet. Det är en sagosamling som ni alla känner till. Tusen och en natt. Och jag tänker att det här faktiskt hör ihop
lite med nationalismen, hur konstigt det än kan låta. Många skulle kanske säga att det här har att göra mera med romantikens exotism. Nämligen att förutom att man ville vara i nuet, i jaget, i känslan, så ville man också bort, långt bort, till det exotiska, gärna till det fjärran östern. Men jag tänker att de här berättelserna också berättar om någonting radikalt annorlunda, som de nya nationella känslorna, idéerna om det sant engelska, det sant tyska, det sant norska, det sant svenska fick spegla sig mot. Och att den här idén om de andra som en slags pandang till oss och vi blev väldigt viktiga. Och att de här sagorna faktiskt spelade roll där. Det är lite oroväckande att tänka på, kanske. Eftersom vi idag diskuterar ganska mycket hur identitet konstrueras. Och förhållandet mellan jag och du, vi och de andra. Och hur det speglar våra tankar och våra mönster. Och ofta fångar oss i föreställningar som är allt annat än konstruktiva för en global samlevnad. Tusen och natt. Exotism till någonting annat. Som blev väldigt, väldigt populärt. Men exotismen kunde ju faktiskt vara inte bara i rum, så att säga. Utan också i tid. Tillbaka till en annan tid. Jag vet inte hur det är med er på nyårsafton. Men jag vet att under många, många år så var det. Nej, inte på nyårsafton. På nyårsdagen. Det fanns några saker man skulle göra på nyårsafton. Och en av dem var att se på Ivanhoe och varje gång bli lika deppig över att Ivanhoe inte väljer den självklara Rebecca. Hon är både vackrare och smartare än den där blonda fjollan som han till slut äktar. Grunden, det är ju Walter Scotts äventyrsroman. Faktiskt den roman där Robin Hood gör inträde på den litterära scenen. Det har ju funnits berättelser om Robin Hood. Och där ser vi igen då hur berättelser fångas upp och förs in i litteraturen. Ivanhoe är en medeltida rövarhistoria. Det finns inte riktigt mycket medeltid i den egentligen. Utan det är 1800-talets tankar om medeltiden som blir viktiga i Ivanhoe. Med ridderligheten och med äran och med damerna och äventyren och alltihopa. Men här finns det ju också det att det faktiskt är ett engelskt förflutet som man tänker sig. En engelsk ädelhet, och kanske kan man skapa någonting av en nationell tanke och en nationell känsla där. Det är ju också under 1800-talet, i och för sig lite senare, men som följd av det här. Vurmen för det medeltida, för det exotiska, som man i Tyskland plockar upp idéerna kring Nibelungens ring. Ni vet, så småningom, senare, Wagner. Wagner som skapar de här enorma operadramerna kring Brynhilde och alla valkyriorna och ringen och allt ni vet som händer. Och ni vet vem som gillade det? Ja, det gjorde ju Hitler, och det fanns i den nazistiska idealen en hel del som man hämtade från de här grundberättelserna. Så nog finns det mycket i romantikens vurm för det gamla, för det ursprungliga, för det folkliga, som kunde användas på ganska tokiga sätt. Eller inte bara tokiga, förfärliga. Vi har minsann vår egen variant av det här i Fritjofs saga. Sagan om Fritjof och hans Ingeborg, en vikingahjälte, fast det är rätt lite viking över honom, det måste jag säga. Det är väldigt mycket Achilles och lite Byrons ädling. Och, ja, det är lite alla, slå ihop alla ädla killar ni har sett under litteraturhistorien och så sätter en vikingahjälm på honom, och där har ni Fritjof. Och Fritjof, han älskar Ingeborg, denna vackra och ädla kvinna, och han gör dumheter men han ångrar sig, och till slut så är det också så att han till och med blir kristen. Han lämnar den hedniska tron och visar på så sätt att han är en ädling in i hjärteroten. Fritjofs saga var en försäljningssuccé utan dess lik och räknades länge som det stora mästerverket i svensk litteratur. Ingen läser det idag.
Men det var ju inte lätt att vara svensk i början av 1800-talet. Att vifta med den svenska flaggan när man så nesligt från att ha varit ett stort och runt land nu blivit ett avlångt. Jag talar om förlusten av Finland 1809. En svår förlust naturligtvis för den svenska självkänslan. Och det här märks inte minst i diktningen. Just nu när det nationella börjar bli så viktigt, när man talar om folksjäl och när man letar efter det unika och det särskilda. Och så förlorar man halva landet. Dålig grej. Då gäller det att ta i ännu mera. Och det gör man. Vi ska läsa texter av Erik Gustaf Geijer och av Esaias Tegnér nästa lektion. Och jag vill att ni läser noga. Jag vill att ni läser Tegnér noga och funderar både över vad det är han säger, vad han beskriver när han beskriver vikingen och odalbonden. Fundera över historiska sanningar kring det här. Vad finns det? Om det finns något som är sant. Och vad finns det som inte är sant. Och fundera över formen. Hur gör han det? På vilket sätt vill han lyfta fram olika saker? Geijer, han var verkligen anstruken av detta nationella svärmeri. Eller vad vi ska kalla det. Han och några andra villhjärnor startade något som heter Götiska förbundet. Som ni kan läsa mer om i litteraturhistorieboken. Men han var ju inte ensam förstås. Det fanns många andra. Och en av de viktiga det var Esaias Tegnér. En poet, ja, han var biskop och poet och författare får man väl säga i största allmänhet. Han kombinerade upplysningstankens eller upplysningsidealen med den klara tanken att tänka rätt. Han var otroligt skarp, fruktansvärt elak har jag förstått. Och samtidigt hyllade han många av romantikens ideal med diktaren som geni, som har kontakten med det gudomliga och som strävar efter de sanna värdena. Men som sagt, Esaias Tegnér, han tog i där vad gällde det svenska. Han diktade till exempel efter att Sverige då förlorat Finland. Jord som ej fostrat har och fädrens aska gömmer. Folk som ärvt hjältars land och deras dygder glömmer. Ur skuggan av min dal jag ägnar dig en sång. Dig söver smickrets röst. Hör sanningen sin gång. Och så läxar han upp Sveriges Svea som inte har betett sig ordentligt utan lite halvslafsigt och slappt. Blivit av med Finland och tappat sina svenska seder och dygder och allt möjligt. Esaias Tegnér är också den som skriver om Karl den 12:e på ett sätt som många kommer ihåg på hans på en minnesfest efter till min av hans död 1818. Kung Karl den unge hjälte, han stod i rök och damm. Han drog sitt svärd ur bälte och bröt i striden fram. Ur vägen, moskoviter, kom låt oss pröva på hur svenska stålet biter. Friskt mod i gossar blå. Ja, dessvärre en start då på de här 30 november-historierna som vi verkar se lite mindre av. Tack och lov. Mer om Tegnér och om en annan romantiker, Stagnelius, kommer vi faktiskt ägna oss lite senare. Inte nästa lektion, men en annan lektion. Så nu, läs, tänk, så ses vi.